Karl August Stark som var den första banvakten i Hyltebruk var gift med Alma Kristina. Familjen bodde i banvaktsstugan vid järnvägsövergången i Hässlehult. Barnvakten hade ansvar för skötsel av en del av järnvägssträckningen och att underhålla banvaktsstugan som hans familj fick bo i under hans anställningstid. Banan öppnade för gods och persontrafik 1909 mellan Torup och Hyltebruk. Det var pappersindustrin i Rödebruk och senare i Hüterbruk som drev fram utbyggnaden av denna järnvägsdel. Persontrafiken lades ner 1957, men återuppstod på försök under tre år, 1990-1993. Godstrafiken upphörde år 2020. Hustrun Alma dog endast 26 år gammal och då kom hennes syster Elda till Karl August för att hjälpa honom med barnen. Områdets barn sa att Elda var den snällaste som fanns. När barnen starkare hade växt upp klarade Elda sitt uppehälle med städning och andra görmåliga affärer och hushåll. Varje söndag på sommaren till långt in på hösten gick Elda till hembygdsparken Lindekullen. Hon var där och Elda öppna spisen, berättade historier och talade om vad alla gamla saker skulle vara till för för de besökare hon träffade. Elda var mycket omtyckt av alla. Carl August Stark dog 1943.